Maria Blom som just har fyllt 50 år. Mina damer och herrar, I have the duty to inform you, Your Excellency, that Sweden has just won 3-2 in ice hockey. Välkomna till den 22:a nyårskonserten med Stockholm Strauss Orkester. Idag med delning för första gången i den här orkestern av Maria Ek. Lund, Stockholm. Det blev väldigt många Ek där ett tag. Jag berättade lite senare mer om Maria när hon kom tillbaka in. Det finns många spännande detaljer i hennes liv. Jag är också lite kär av idag. Dels att det är fullsatt, dels att det är en debut för mig själv också. Här i Bärmanhallen vill säga. Jag heter Peter Schede och kommer från en massa konstiga arbeten i många konserthus i Sverige. En person som följer den här orkestern mer än någon annan är grundaren av den i princip. Han har diskret framtoning, men han är en eldsjäl. Han är världens mest stilla eldsjäl. Han heter Bert Westergård och han har drivit den här orkestern sedan 1992. Han sitter där. Han satt där för en. Han är förmodligen generad för vad jag sa förra gången. Han ville jag skulle påpeka att det här är en orkester. Dels att det är sammansatt av fina musiker från alla möjliga fina svenska orkestrar och några frilansare har någon bett mig berätta också. Men det viktiga är alltså att det är en orkester som är sammansatt i samma dimension som orkestern i den originala Marschallsorkestern i Wien. Och det är också därför de har på sig de här röda frackarna så här tidigt på eftermiddagen. Frack som egentligen inte bär för klockan 6, i varje fall inte i röd färg. Men man hade den färgen i hovet i Wien. Och jag var då tvungen att ta något smyckenliknande på mig också, vilket är alldeles för tidigt att bära. Men Magdalena Ribbing här idag. Skönt, vi kan klä oss som vi vill. Det är kul med. Det är kul med konans, men det är också roligt att byta lite mot den som ni ser att jag också kommer att göra en stund. Ni har just hört förstås Morgenblätter. Och nu drar vi igång en annan klassiker. En Johanstans operett förstås, nämligen Lädernatten. Här kommer Tick, Tack, Polka. Thank you.
Tack så mycket, sa jag, det var från Läderlappen. Det sa jag, det var från Läderlappen. När jag började att studera in lite saker till den här konserten så läste jag egentligen bara en bok för att ha den i botten liksom. Och det var Peter Pranges bok Drömmarnas vals. När jag berättade det för Bert Westergård att det var min baskunskap om det här så sa det var tråkigt att höra eftersom inte ett enda ord i den boken är sant. Alltså jag bestämde för att inte prata överhuvudtaget om Bröder Strauss eftersom Bert har redan skrivit i programmet allt man någonsin behöver veta. Sen har man trasslat till det hela lite grann genom att sätta in ett ungdomsfoto på Strauss den äldre och ett äldre foto på Strauss den yngre, som om inte det här var komplicerat. Och för att trassla till det lite ännu mer har man in det engelska tryckeriet som anlitades av någon anledning, blandat ihop bilderna på de manliga dansarna. Den blonde heter Patrik Riemer, den mörkare heter Victor Molino Sanchez, som vi vet är det. Vi ska skriva några biljetter in med mig närmast. Nu blir det alltså dans. Annika Listén har koreograferat dansarna vi ser ikväll. Hon har med sig sina kollegor Tilda Henriksson och Caroline Östberg samt de två nämnda dansarna. Och de kommer att dansa i Lippont Vang. Varsågod. Thank you.
numera linjefilharmonikerna i radion från klockan 11 eller någonting och i televisionen från 12:15, så erinra er då att ni hör den här verken här i kväll i eftermiddag med originalbesättning under konsernmästaren Mark Power. Så att vad de än gör där och säkert lika bra, så gör de det inte i originalbesättning, utan en dubbelt så stor skala än musiker. Och det behövs bara 48. Nu ska jag ringa till konserthuset på Bärvallen och berätta också. Bert Westergård, som jag nämnde förut som eldsjälen här, han berättade för mig att han kände den i Österrike mycket framstående professor Franz Mailer, som var deltagande i uttagningen till programmet i Wien under många år. Jag är inte klar för om han fortfarande gör det, men han gjorde det i många år. Han var god vän till familjen här i Stockholm, och vid flera tillfällen så snabbade han upp musik som man inte hade hört att Wienfilharmonikerna spelade eller visste att de inte hade gjort. Och försökte få Wienorkestern att spela några nya stycken, ovanliga stycken, men även de stora maestrorna ville helt enkelt inte ge sig in i de nya historierna. Därför kommer vi idag att få höra en sak som vi aldrig kan ha hört, i varje fall inte i Sverige. Vi återkommer till den saken sen. En annan, jag kanske ska nämna förresten, att en av de här tjuriga maestrorna som inte ville spela ett okänt här var en så stor maestro som Claudio Abbado. Nu ska vi göra ett sånt här ovanligt inslag som jag nämnde om. En av de tre romanserna ska framföras med solokrafter ifrån orkestern. Och vi välkomnar in igen Maria Ekdahl.
cello. Vi tar en applåd till. Margareta hade gjort det hela fantastiskt. Dessvärre var hon på morgonen på konsertdagen tvungen att föda en son. Och åkte in och gjorde det. Och sen var på eftermiddagen så tog hennes man över det hela hur det gick till. Och talade om hemlighet faktiskt. Hur som helst så återkom alltså Margareta till konserten på kvällen och spelade den. Och Sofia Bajdor, när man fick reda på detta, var så lycklig att jag inte har sett något liknande någonsin. Hon föll på knä och bad ryskortoxa böner av tacksamhet och uppträdde ett förtjusande sätt inför Margareta som sen spelade på så här och återvände till Belo och tyckte kanske var lite mycket att lämna mannen hela natten med ögonensan. Men han har överlevt, eller hur, Margareta? Han lever och har hälsat sonen. Ja, det gör han. Vad bra. Kristoffer, bra. Vi tänker på honom. När jag stakar mig lite grann på Marias namn så är det väldigt svårt för att vi ska veta att de har också svenska namn. Med Eklund och Ekelbjörk och ni vet alla konstiga svenska namn med Engström och allt sånt där. Det är mycket svårare att komma ihåg om man står på en scen än om de heter något riktigt etniskt härligt. Så jag har inför hennes man som är här ikväll sagt att det är bättre att de går över till sitt ryska namn som är Marko. Det är lite att Maria Marko är lätt att komma ihåg i alla fall. Så nu får vi se hur den diskussionen går där ute. Kommer jag inte ihåg vad jag skulle säga igen, men du berättade förr att det var inte meningen att jag skulle ha rosa djur på mina sockar till den röda kavajen. Men sen kom jag på i första föreställningen att de rosa sockarna går faktiskt till de saker som jag kommer att bära senare. Så ni får stå ut för den här färgkonstellationen. Det kan inte hjälpas. Var är det i programmet överhuvudtaget? Jag tror att vi bör pröva på en liten rise-galant. Maria? Thank you.
vågade få dansa till de här långa danserna. Alltså det blev tio minuter var det. De hade samma arrangemang i danslokalen med nämna fem som var här på en kväll. Och jag vet inte vad som skulle hända i nutid. Det är fantastiskt att tänka sig. Det är också fantastiskt att tänka sig att Anton Bruckner och Johannes Brahms och sådana här var fans till Johann Strauss och hans orkester och musik. Brahms faktiskt så mycket att han hjälpte till och underlättade för Strauss-organisationen att få sina noter tryckta och skickade ut i världen. Den hade tydligen Brahms kontakter som inte ens Straussarna hade. Och det är ett gott betyg på kvaliteten. Det är inte bara ett gott betyg på kvaliteten, ni vet boken jag nämnde, Drömmarnas vals, nämnde jag den? Bra, jag frågade för säkerhets skull. Jag har också tittat i böcker med god kvalitet som inte är, som man förr kallade dem, tidromaner utan riktiga böcker. Och en bok som verkligen är en riktig bok, och innan jag fortsätter nu så kommer jag plötsligt på, hör ni bra det var? Utmärkt, förra gången var det svårare, då vet vi att jag har lärt mig att tala bättre. Han heter Claudio Magris, den här författaren. Han skrev en stor bok om Donau. En underbar bok om Donau som handlade om allting. Politik, geografi, kultur och även små skärmytslingar mellan bergsbyar som stänger om i vilken by källan kom i dagen som var inledningen till Donau. Det är någonstans söder om Sigmaringen, tror jag. I den boken hittar man massor med spännande saker. Och då förstod jag nästan att Strauss måste nämnas. Det stod inga mängder om honom, men det här stod. Den jättelika byggnaden vid Donaukanalen på Oberen Donaustrasse nummer 95 är IBMs huvudkontor. En skylt vid huvudingången erinrar om att det var denna plats i Dianavalets lokaler som inte längre finns. Som Johann Strauss den 15 februari 1867 för första gången framförde Anders Schönen Blauen Donau. Dianavalet var säkerligen charmfullare än denna stora låda, jag menar nu alltså citerat, lådan som ligger i Wien i BMs högkvarter, inte denna. Men de datorer och elektronhjärnor som nu har installerats ovanpå förgänglighetens forna tempel, där en hel kultur genom ett lättsinnigt leve försökte undfly tragedin. Och med tragedin så menar han dubbelmonarkins sönderfall i första världskriget. Stör inte den här valsens virvlar som uttrycker harmoni med planeternas rytm och andetag, vilket Kubrick på ett genialiskt sätt visade i filmen 2001. Om japanerna utlovar en dator som är lika invecklad som människan, skulle denna en dag kanske kunna komponera den där valsens roterande rytm. En glädje som ständigt flyr och ständigt återvänder, men allt svagare och allt längre bort, som längtar men tvivlar. Detta IBM-hus är även ett centrum för affärsvärlden, men Strauss, en sann konstnär, beundrad av Brahms, var också han en industri som förbrilt levererade lättkonsumerade varor, vilka för övrigt på ett mirakulöst sätt snurrade vid poesi. Skylten på den här byggnaden gör att man känner sig som herre. Datorn som i 2001 blir så mänsklig att den begår misstag och hyser både personer och rädsla. Den som älskar vals blir inte chockerad över att en dator nämndes till årets man 1982. Nu tror vi säkert att vi ska spela någonting som jag just nämnde, och det ska vi inte just nu. Jag ska först säga till er att alldeles efter det här stycket slut inleds en 20-23 minuter lång paus, och det är meningen att ni ska köpa fina drycker där ute och framförallt skivor av den här eminenta Stockholms Straussorkester och sen återkomma för nya övningar. Men nu kastar vi oss istället ut på den ungerska kustan i stycket Leve Ungern med både dansaren och dirigent på bordet. Välkommen in, Maria.